Hörrni, nu ska vi faktiskt få oss ett recept på lycka. Ja, för det finns ett recept på lycka och kantareller kan vara en del av det. Ja, för god mat sägs ge oss lyckokänslor. Det här visar en färsk undersökning som SIFO har gjort på uppdrag av Arla. Och vi undrar då såklart vilken mat det handlar om som kan ge lyckorus och varför. De frågorna kommer vi ställa till Jim Eriksson som ni ser är kock och inte bara kock utan årets kock. Och så Malin Rapp som är expert inom motivationsforskning. God morgon båda två. Ja, god morgon. Om du skickar hit lite doft så ställer jag frågan till dig Malin. Att i den här studien så uppgav 80% att de upplever att god mat gör dem lyckligare. Vad beror den lyckokänslan på? Ja, men jag tror att vi är många som kan känna igen oss i den här känslan kopplat till mat. När vi ska njuta av någonting gott så förstärks våra sinnen. Vi känner doften och smaken. Så att, och det här är ju en väldigt härlig känsla. Kan inte ni känna en ganska stor njutning när ni äter god mat? Jo, verkligen. Det kan jag göra. Men jag är väldigt mycket för samtalet kring maten. Snarare kanske att jag blir lycklig för att nu vet jag att alla kommer sitta ner så får jag prata med dem. Ja. Men det är väl gemenskapen också? Ja, precis. För det är ändå en positiv känsla som vi upplever. Vi kan njuta av det goda samtalet, vi kan njuta av den goda maten. Det kan ju vara lite olika, men just att njuta och skapa goda stunder ser vi är starkt kopplat till just lycka. Även om inte det är hela bilden, men det är en viktig del. Nu petar in dig som yrkesman då, Jimmy, som kock när du ska göra folk lyckliga då med din mat. Ja. Vad känner du kring det? Ja, det är ju underbart. Det är det jag eftersträvar hela tiden i mitt professionella yrkesliv och även hemma när jag är med familjen bara. Bara få laga härlig mat med bra råvaror och se hur andra blir lyckliga av det man tillagar. Det är något jag går igång på. Liksom. När du står här framför de här råvarorna då som nu ser ännu godare ut än vad de gjorde bara minuter. Vad känner du då? Vilka tankar får genom huvudet? Ja, men just nu blir det så här fokus på den här stekpannan och man är liksom inne i nuet här att liksom steka den godaste svampen man kan göra och det perfekta brödet liksom, till den här kantarelltoasten. Det är där man får leva i liksom. Finns någonting i det här med att man blir lite lycklig i väntan på? Ja, men alltså den lyckan, du tycker ju om att laga mat och tycker är väldigt intresserad av det och kan väl känna igen den där lyckokänslan? Jag lyssnar ju mycket bara på liksom, jag tittar ju på vilken temperatur han jobbar med, om han steker den torrt först eller steker den med smör och sånt. Ja, så det är är mycket lite tekniskt också för att det ska bli bra sen. Hur mycket funderar vi över sådana här detaljer och hur mycket borde vi fundera kring de här detaljerna? Ja, precis. Nej, men alltså, det är mycket som Jimmy trycker på det här med vår närvaro. För det är också intressant att titta på för att en del av lycka är absolut de här goda stunderna. Men det handlar ju också om när man mäter lycka så hittar man hur mår jag just nu men också hur nöjd är jag med livet generellt. Så det intressanta med den här studien som jag tycker är lite spännande det är vilka mer faktorer är som ligger bakom utöver den här själva njutningen. För att vi behöver liksom andra faktorer. Och här har ju forskningen identifierat just några faktorer som är lite viktigare för vår lycka och som på ett naturligt sätt också verkar komma in just kring mat. Då. Och vilka är det då? Nu lär ni nyfikna. Jag kan nämna 3 som har stuckit ut lite extra. Och det första har jag redan varit inne på. Det är just närvaron. Att vi mår mycket bättre av att få mer fokusera på det vi gör än att vara i det som har varit eller hela tiden vara i nästa steg. Vad ska vi göra nu? Som Martin Melins barn? Precis, som vi pratade. Ja, helt rätt. Du är med på banan. Det andra är att ständigt utmana sig i vardagen. Vi mår väldigt bra av att få utvecklas och lära oss nya saker. Vilket också kan vara smärtsamt när vi gör fel. Sådär. Men det är också en del av lycka. Att det handlar inte bara om de här positiva känslorna utan också kunna stå i det som är svårt och obekvämt och liksom fortsätta att hantera det på ett konstruktivt sätt så att man till slut liksom lär sig av sina misstag när man bränner smöret. Eller, så att köket blir en arena att testa. Sen har vi den tredje faktorn då som jag skulle säga är allt viktigare för oss i Sverige idag och som forskarna är väldigt enade om är viktigt. Och det är just behovet för gemenskap och mening. Och där handlar det inte bara om att vara omkring människor och ha den gemenskapen utan också känna att man bidrar till dem man är med och de man har omkring sig. Och jag menar, maten är ju någonting som vi ofta samlas kring och vi får möjligheten att när vi blir bjudna titta på vad jag kan bidra med här och vi bjuder varandra. Och så lite som det du sa i början. Du springer efter den här du. Jag springer efter mitt insulin för att kunna äta. Veta hur gjorde du den där? Hur jag gjorde den, absolut. Nej, men bara
jag brukar använda torra kantareller. Alltså man har torkat dem lite ute på vardagsrumsbordet eller köksbordet bara. Så de blir torra. Då bara låta smöret smälta och bli riktigt tyst och varmt. Och då brukar jag steka kantarellerna, gyllene. Sen det viktigaste trixet är när man gör kantarellmackor, det är att man steker brödet i samma smör som kantarellerna. Det blir världens svampexplosion där. Det lärde jag mig nu. Det smöret vill man ju ha in i mackan, man vill inte ha ny panna. Nej. Jag testade den sist och det var Aha. första gången jag lyckades med... Det var första gången någon blev imponerad av mitt... spännande. Ja. Det är bra. Får man smaka eller? Absolut. Jag tänkte att måste smaka lite över den här. Och kolla vad fint, han har skrivit upp Så den bara- här också så ni kan bara Lite munsbit. plocka. Så det är bara Gör så här. gjort massa olika recept för Arla matlycka. Och då är hela tanken med att använda så få ingredienser som möjligt också. Bara 5 ingredienser i varje recept. Så här har vi bara bröd, kantareller, schalottenlök, timjan och smör. Är ni med på att stanna upp i närvaron Jag här? tänkte Nu? precis säga Det det. blir så mycket, ni är uppe och lyssnar på... Känner ni de här smakerna? Jimmy brukar vara duktig på att liksom identifiera vad det verkligen man känner. Det är något man får träna på. Det måste man göra. Jag tycker det är ljuvligt. Ja, vad härligt. Alltså, jag måste också smaka lite här. Ja, men varsågoda. Ja, Hörni, okej. tack så mycket för att ni kom och gav oss lite lycka.